välkomna till kökets middag. Idag ska jag bjuda på smörstekt lax med citron och dillmos. Jag kommer toppa det här med brynt smör och krutonger som jag kommer göra av överblivet bröd. Det här är så gott. Vi kör igång direkt. Nu ska jag göra de här krutongerna. Och hörni, kasta inte gammalt bröd. Det är ju sånt här man ska använda det till. Goda krutonger för att lyxa till måltiderna. Det är så gott. Och jag kommer steka dem här i smör, lite vitlök och torkad dill. Nu steker jag på krutongerna här i smör och vitlök och torkad dill och inte färsk dill. Jag gillar ju den här smaken av dillchips, så det är ju faktiskt torkad dill man använder då. Nu steker jag de här krutongerna några minuter tills de blir så här gyllenbruna och knapriga. Saltar, ganska mycket flingsalt, det är gott. Sen bara skjuter jag det åt sidan. Under tiden nu så kokar potatisen och sen ska jag göra det här härliga moset. Jag kommer servera brynt smör på den här anrättningen, så därför gör jag potatismoset bara med mjölk och ganska lite smör. Annars brukar jag ha ganska mycket grädde i moset, men inte idag. Det jag gör nu är att jag först smälter smöret, går i med mjölken, låter det stå i kastrullen tills det blir ljummet. Sen pressar jag potatisen, går i med vätskan tills jag får en så här härlig konsistens som jag vill ha. Och sen, det sista jag gör, det är att jag går i med smaksättarna i form av dill, citron och salt. Luftigt, lätt, jättegott. Mycket smak av dill. Det gillar jag. Nu återstår bara steka lax och bryna smör. Smöret, det bryner jag bara tills det doftar nötigt och får en sån gyllenbrun färg. Dra bort från plattan. Laxen, rätt ner i rapsolja, medelhög värme. Och jag sparar i skinnet på fisken. För då kan man steka fisken på skinnsidan ganska länge och ganska hårt utan att det påverkar färgen på fisken i övrigt. Och då sprider sig värmen nerifrån från skinnet upp så här. Så det sista jag gör egentligen är att jag bara vänder den på de andra sidorna så det får lite färg. Ja, sen är det klart. Det är bara att servera. Laxen ser fin ut och det är dags att lägga upp. Och hörni, det här är en fantastiskt god och lyxig vardagsrätt som jag hoppas att ni vill bjuda på där hemma. Receptet, det hittar ni på köket.se. Ha en fantastisk dag!